Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag har jag tänkt att jag ska googla mig själv, vilket jag aldrig brukar göra. Eller jo, jag brukar googla mig själv kanske en gång i veckan nu när jag tänker efter. Men det är bildgoogling. Jag skriver Therese Lindgren och sen trycker jag på bilder bara för att ofta så letar jag efter någon bild som jag ska använda eller jag ska skicka en bild på mig till någon och sånt där. Så då är det enklast bara att googla. Men jag brukar aldrig läsa. Och det är för att jag är rädd för att jag ska hitta saker som gör mig ledsen, vilket jag vet att jag kommer göra nu, så att jag har ont i magen redan nu. Men jag känner mig stark. Så, vi googlar och ser vad som finns där. Therese Lindgren. Jo, sökresultaten här på den första sidan tror jag är ganska tråkiga, för det här är min YouTube-kanal, lite videor, min Wikipedia-sida. Gud, måste kolla ifall det är någon som har... Åh gud, vad mycket grejer jag har vunnit! Therese Jessica Lindgren, född 15 februari 1987 i Nynäshamn, är en svensk videobloggare. Med mera skulle jag vilja lägga till. Therese Lindgren arbetade som mediesäljare och blev sjukskriven för psykisk ohälsa i 2 gånger. Gud, vad var det för bild som kom upp där? Vad mer hittar vi här? Min Instagram, min Twitter. Therese Lindgren slutar blogga. Bloggaren Therese Lindgren avslöjade igår att hon väljer att avsluta sin karriär och tacka för sig i ett inlägg. Det är så dramatiskt. Och Therese Lindgren både författare, bloggare och youtuber i ett. Therese Lindgren, så mycket tjänar hon. Wow. Therese Lindgren är ansiktet bakom en av Sveriges största YouTube-kanaler. Hon har många projekt på gång och inspirerar dagligen tusentals unga kvinnor. Gud, kanske borde googla mig själv lite oftare. Det där var inte jobbigt. 2017 var ett bra år för hennes bolag då Therese Lindgren dubblade sin omsättning till cirka 19,5 miljoner. Vilket innebär att även resultatet dubblerades till 17,4 miljoner. Den dubbla omsättningen gav en fin utdelning på 13 miljoner kronor som gick rakt ner i plånboken för Therese, skriver det i digital. Det där är någonting som jag har sett står på flera stycken hemsidor, att jag har tagit ut en utdelning på 13 miljoner kronor rakt ner i plånboken. Det stämmer inte. Jag har inte tagit ut 13 miljoner kronor. Däremot så, alltså ifall ni vill veta exakt hur det ligger till, så jag har ett företag som heter Therese Lindgren AB. Det företaget ägs inte utav mig, ägs utav ett annat företag som heter Lindgren Group AB. Och Lindgren Group AB tog en utdelning, men jag har inte tagit ut, alltså jag har inte 13 miljoner på mitt konto. Jag har inte ens 1 miljon, jag har inte ens en halv miljon. That's the goddamn truth. Så nej, jag har inte tagit någon utdelning på 13 miljoner kronor, utan pengar har flyttats mellan företag. Efterfrågorna. Therese Lindgren bekräftar kärlekslyckan. I juli? Vad hade jag för kärlekslycka i juli? Therese Lindgren och kärleken Anders Westerlund har varit ett par i flera år, och efter allas frågor avslöjar YouTube-stjärnan nu att de har tagit ett kärleksbeslut. Men gud, vad är det för kärleksbeslut? Jag minns inte. Jaha. Nu har Therese Lindgren äntligen rätt ut röran. Vadå för röra? Det handlar alltså om att vi är förlovade. Tråkiga sökresultat. Therese Lindgren testar på Dplay. Artiklar på Nyheter 24. Gud vad dumt. Therese Lindgren slutar blogga. Så galet mycket pengar tjänar Therese Lindgren. Så mycket tjänar hon. Vinnarna i Guldtuben. Det här visste du kanske inte om YouTuben Therese Lindgren. Åh gud, förlåt, jag påsomnade. Det var så tråkiga grejer som stod här. Therese Lindgren är 31 år och uppvuxen i Nynäshamn utanför Stockholm. Alltså jag är ju inte en rolig person, så det finns ju inte så här jättemycket spännande att skriva. Vi kollar vidare. Jag känner att allt det här på den här sidan var så här, min app In The Beauty. Här är någon annan som heter Therese Lindgren som har gjort någon research eller forskning på Malmö universitet. Smyckeskollektion på Glitter. Intervjuar partiledare, företagsinformation, min bok. Apotek Hjärtat. Undrar om vi ska kolla på... vad ska vi göra? Kolla på senaste. Kan man inte göra så här? Senaste dygnet. Maktbarometern 2018. Mäktigast på Instagram är Joakim Lundell, följd av Therese Lindgren och Jonna Lundell. Mäktigast på YouTube är Jocke och Jonna, Therese Lindgren som två och PewDiePie. Alltså PewDiePie är ju definitivt mer. Och så här, det som jag tycker är lite dumt med den här listan, det är att de använder ordet mäktigast. Jag skulle vilja byta ordet mäktigast till mest inflytelserik kanske. Eller så här, de här skapar mest engagemang och har mycket räckvidd. Jag tror inte att det är synonymt med mäktig. Och det säger jag inte för att jag inte
håller med om att Jocke och Jonna är mäktigast. För att jag tycker absolut att de är mäktigast. De får jättegärna ha den titeln. Det är inte så. Utan jag bara känner så här: jag är inte mäktigare än PewDiePie. Kom igen. Åh, herregud. Kommer ni ihåg den här fotografin? Alltså det här, de här bilderna som togs utav Glossybox, det är utan tvekan de värsta bilderna jag sett på mig själv. Ni vet den här bilden som var här uppe, vänta. Den som jag har tagit själv och lagt ut. Den här är bättre. All right, om vi klickar på nyheter istället. Titta här. Lagerhaus lanserar kollektionen med Therese Lindgren plus Lagerhaus. Det här längtar jag så mycket. Jag kommer inte ihåg om det är den 22 november. Någon gång i november så släpps min kollektion med Lagerhaus. Alltså det är så fina grejer. Kolla på den här lilla krokraden. Det är en krokrad som det står favorites. Jag har den här i en kartong. Men det kan vi prata om vid något annat tillfälle. Vad är det här? Åh nej! Här är kändisarna vi skulle älska och hata att bo tillsammans med. Ni vet, när jag såg att jag har blivit taggad i den här artikeln så tänkte jag så här: jaha, asså, det är folk som skulle vilja bo tillsammans med mig. Tills jag inser att jag är på bottenlistan. Jag funderar på om vi bara ska göra det som vi alla är här för. Flashback. Om det ens står någonting på Flashback om mig. För att jag är så himla kontroversiell, jag kan inte tänka mig att det finns så mycket att skriva mer än att jag är ful och har en grisnäsa, att jag är en tönt som inte vågar föda barn och allt det där vanliga, ni vet. Skvaller om Therese Lindgren. Tråden är inte ens en sida. Någon som har något saftigt skvaller om denna YouTube-prinsessa. Ledsen, orolig och allmänt osäker. Hon har extremt söt röst i alla fall. Men gud, det var ju ändå snällt. Jag tror hon är en rätt smart tjej. Det enda saftiga skvall jag kan ge att hon plockade ihop sin informatikexamen med hjälp av fristående kurser samtidigt som hon byggde sitt imperium. Och det är ingen hemlighet. Och hon bokdebuterade. Kudos till henne, verkligen. Men gud. Fattar inte hur Anders kan leva med denna kvinna. Jag fattar inte hur Anders kan leva med denna kvinna. Labila kvinna. Hon gråter ju för minsta lilla. Och är ett solklart fall av hypokondriker då hon tror hon är sjuk hela tiden och börjar böla för det. Jag har tittat på hennes video så jag tycker hon är väldigt utmanande för att ha social fobi. Men det kanske är hennes sätt att bearbeta. Jag tycker att hennes kille sänder ut märkliga vibbar. Det tycker jag med. Något som vet vad som händer mellan henne och Zäta. Och gud, vet ni, det har inte hänt någonting mellan mig och Zäta. Utan jag vet att jag pratade om det här flera gånger under livestreamen, den här långa livestreamen. Och jag pratade om det på Instagram, på livestreams där också. Men det har inte hänt någonting mellan mig och Zäta. Utan vi har ju varit vänner i 10 år. Och i perioder så har vi knappt setts. Till exempel så, vi var ju först, gud jag behöver inte dra hela historien. Men till exempel, när vi kom hem från Australien så sågs vi inte på kanske 1 år. Innan vi åkte till Australien så sågs vi inte heller på 1 år. Sen så sågs vi lite grann då och då, typ någon gång varannan månad. Och sen så sågs vi inte alls på kanske 1 eller 2 år. Och sen så sågs vi väldigt mycket under 2017. För att Therese dels jobbade tillsammans med mig. Alltså jag anställde henne. Och sen hade vi podden tillsammans. Så därför sågs vi väldigt mycket 2017. Alltså vi har aldrig sett så mycket. Under de 10 år som vi har varit vänner har vi aldrig umgått så intensivt som vi gjorde i början av 2017. Men nu har vi återgått till det normala att vi ses väldigt mycket mer sällan bara. Det har inte hänt någonting. Jag smsade med henne senast igår. Vi pratar kontinuerligt. Det har inte hänt någonting, bara så att ni vet. Och det här med att Anders sänder ut märkliga vibbar. Ni ska testa bo med honom. Han är så obehaglig. Är det en nipslip? Svårt att se. Åh nej. Nej. Nej, det där är ingen nipslip. Min nippel är ju för fan här nere, tror ni att jag har så... Man ser faktiskt, så gud, de håller på att diskutera det här avsnittet när jag satt krokimodell på Dplay. Och så skriver Kirk Douglas, man ser faktiskt en del även på avstånd när det inte är censurerat. Therese verkar ha stora vårdgårdar. Nice. Ganska ful och knubbig i ansiktet. Det är jättetaskigt. Men det var det här som var kul. Näsan är som en jordgubb. Jag tyckte det var lite gulligt, en jordgubb. Oj. Här, det är Prodelin. Den här Prodelin verkar vara en riktigt otrevlig person. Måste hålla med föregående. Hon är inte snygg. De som tycker hon är snygg måste ha jäkligt låga krav. Alltså så här, man behöver verkligen inte tycka att jag är snygg. Det är inte det jag säger. Men jag tyckte att den här Kirk Douglas, han bara, hon har ett karismatiskt ansikte. Konstig komplimang, jag har aldrig hört det.
Du har ett karismatiskt ansikte. Du är inte snygg, men karismatisk. Det är något med Therese utseende som jag gillar, som jag inte kan sätta fingret på riktigt. Hon verkar trevlig och öppen också. Helt enkelt en gullig tjej. Och där är Kirk igen, Douglas. Håller med. Hon har något speciellt karismatiskt kring sig. Jag tror inte att det blir roligare än så här. Men jag är ändå, jag ska säga så här. Jag trodde jag skulle hitta värre grej som skulle göra mig ledsen. Jag känner mig inte ledsen. Jag känner mig ful. Men det gjorde jag innan också. Hello darkness, my old friend. Jag har på riktigt varit nervös inför att filma den här videon. Så jag har till och med bakat kakor. Chokladkakor som jag kan visa er förresten. Här. Och jag bakat chokladkakor. Och det gjorde jag för att jag trodde att jag skulle läsa så mycket elakt om mig själv. Att jag skulle ha en gråtfest nu på kvällen. Och då behöver man chokladkakor. Men det känns fortfarande bra. Så ja. Tack snälla för att ni kollade på den här videon. Vi ses redan imorgon igen. För att den här veckan så kommer jag lägga ut videor varje dag. Puss! Hej då!